Hi, today is Wednesday, July 12th, 2017, and this is A Swede Speaks. And today I'm sitting here with my Swedish friend, the Swedish poet, and we're going to talk about what it's like to be Christian and right-wing in Sweden and in Scandinavia, and we intend to do this in Swedish, so I will add English subtitles to this video as soon as possible. This will probably not happen before 10 Greenwich time, which would be 4 New York time, something like that, because that's when I'll be back in Oslo. Okay, I'm just trying to adjust the picture a little. Hi guys. Yeah, I think we'll try this. We hope this is going to be working. So, I was... Oh, sorry. Så nu ska vi byta språk här. Ja. Nu måste jag... Ja, nu... Jag är lite ovan vid att prata svenska så här, men om jag skulle ställa en väldigt sån generell fråga då. Hur är det att vara bekännande kristen i Sverige? I den staden som jag lever i nu så är det väldigt lätt, för att det är en hög grad av religiositet i min nya hemstad här i Sverige. Det finns protestanter, även en katolsk församling. Det finns gott om frikyrkor och till och med mormonerna har en egen lokal i staden. Så att det är en ganska ovanlig stad för att vara Sverige, som är ett sekulärt land med låg religiös aktivitet oftast. Så att just i min hemstad så är du sällan ensam som bekännande kristen. Ja, man kanske ska nämna att din nya hemstad ligger i ett av Sveriges bibelbälten. Så är det. Så mycket kan vi säga. Ja, så mycket kan man säga. Ja. Det finns ju några att välja bland i Sverige. Ja. Om man skulle ta det liksom det politiska här då, att vara det jag kallar för höger eller konservativ, eller kanske till och med islamkritiskt höger. Ja. Hur är det i Sverige? Ja, ska man vara det seriöst så får man ha väldigt mycket kött på benen, för att du kommer ställas inför väldigt hårda svar liksom. Du kommer attackeras och din motdebattör kommer förmodligen insinuera att du har dolda motiv till att kritisera islam. Liksom. Anklagelser om rasism och främlingsfientlighet kommer säkerligen att kunna komma upp då. Och det är viktigt att betona att man kritiserar en religion och inte människorna som utövar religionen. För det gör man ju inte ofta. Jag menar att många föds in liksom, i religionen. Och på samma sätt som jag är född protestantisk kristen, så är det många som föds liksom till sunni shia-muslimer som liksom inte stödjer våld eller källorna liksom i Koranen, utan som inte riktigt vet vad de tror på, så att säga. Så det är viktigt att ha det i betänkande. Ja, som man kan säga har en kulturell identitet mer än en religiös kanske. Ja, precis. Fast du har väl ändå tagit ett eget val om att bli praktiserande kristen? Så är det. Jag föddes in i den protestantiska kristna tron på något sätt och är döpt och konfirmerad som många andra svenskar. Men jag har haft många perioder. Jag har varit agnostiker och jag har läst Bibeln, Koranen, källor från hinduismen och judendomen och liknande. Och sen kom jag fram till att den tron som jag föddes in i är den som jag vill fortsätta och bekänna mig till. Även om jag rör mig mellan frikyrkor, pingströrelse och Svenska kyrkan idag på gudstjänster. Det är ju ett ganska stort landskap att röra sig i, så att att hitta det går ju inte att hitta en församling som är perfekt. Eller ett sammanhang som är helt perfekt, eftersom våra församlingar leds ju av människor och inte av änglar. Nej, precis. Jag tycker det ger mig väldigt mycket att röra mig ändå mellan olika typer av församlingar, även om jag inte håller med om allting liksom i teologin i det olika, för att det är bra att få flera olika perspektiv på saker och ting. Då det här med att vara både vara kristen och en viss sorts höger då. Hur är det, alltså vad är den reaktionen som du upplever kanske från andra kristna då? Många kristna har jag uppfattat det som är rädda att tala om politik. Och alla tycker ju kanske inte att man ska blanda ihop religion och politik, eller vara allt för politisk som kristen, i och med att det kan liksom
att du ska fokusera mer på din inre utveckling liksom, och vara en god medmänniska, och ett starkt politiskt engagemang kan svärta ner så att säga din kristendom på något sätt liksom. Att det blir svårt att följa Jesus om du liksom ställer upp på ett politiskt partiprogram på samma sätt. Ja, det där är ju en ganska känd invändning som det har varit även en del teologer som har varit inne på. Jag har lite svårt för den för att kanske mycket för att jag själv är rätt politisk, men också för att som jag ser det så har vi ju fått ett förvaltningsansvar. Och många som jag tänker på lite som kristen vänster eller liksom Kristdemokraterna i Sverige, Kristelig Folkeparti i Norge, de är gärna väldigt mycket för det här med förvaltningsansvar när det handlar om miljöpolitik. Men när det handlar om andra politikområden så vill de liksom inte riktigt applicera det här. Men om man tänker på förvaltningsansvar så betyder det att även som kristen, och kanske speciellt som kristen, så är man ändå kallad till att så länge vi befinner oss i den här världen också försöka göra den här världen bättre, eller åtminstone minska förfallet kanske är vad jag skulle ha sagt. Så är det absolut, och jag tror de enda jag stött på som är helt emot att engagera sig partipolitiskt eller politiskt överhuvudtaget, det är ju Jehovas vittnen då. Men jag tillhör inte dem, så jag anser att det är legitimt för mig att ha ett visst politiskt engagemang. Men samtidigt så får det får inte ta över liksom från det kristna. Jag är ändå kristen först och främst och konservativ i andra hand, i den ordningen. Ja, precis. Det är som Mike Pence då. Ja, precis. Hur länge har du... Ja, alltså... När du bestämde dig för att bli kristen och som jag uppfattade det som att du dessutom att du blev mer konservativ, gick det här liksom hand i hand? Absolut. När jag var yngre, jag har alltid varit intresserad av politik, och när jag gick i högstadiet så var jag engagerad i Liberala ungdomsförbundet och hade väldigt liberala åsikter inom en rad områden. Det kunde gälla äktenskap för homosexuella och även abort, liksom pro-choice och liknande sånt där. Men jag kände alltid att det var någonting i mitt liv som saknades. Och när jag tog emot Jesus som min herre och frälsare 2015 så insåg jag att det beslutet kommer att påverka också många ställningstaganden för mig inom en rad områden. Som till exempel äktenskapsfrågan och synen på abort och liknande. Ja, och kanske synen på staten Israel också. Så kan det absolut vara. Jag har försökt att inte fördjupa mig för mycket i den frågan genom åren. Men det finns en rad olika uppfattningar om staten Israel inom kristenheten. Jag har hört allt från folk som är väldigt pro-palestinska till andra, framförallt inom pingstkyrkan och andra frikyrkliga rörelser som är väldigt pro-Israel. Och det är en väldigt, väldigt svår fråga att ta absolut ställning till. Jag förespråkar en lösning som ger fred och rättvisa åt alla medborgare i regionen. Om vi ska ta i den heta potatisen lite kanske. Är det någonting, alltså om man skulle ta det här med skillnaden mellan kristendom och islam, det är ju en sån lite känslig fråga ofta, även bland kristna, men bland svenskar och skandinaver generellt. Har du någonting att säga om det? Ja, att folk uttalar sig väldigt tvärsäkert utan att vara pålästa i frågan. Det finns en väldigt naturlig egenskap hos människan att man vill tillhöra gruppen. Man vill inte bli exkluderad från gruppen och ha en avvikande åsikt. Så om man hör politiker, journalister och andra människor med auktoritet säga till exempel att islam är fredens religion, då ansluter man sig till den åsikten utan istället undersöka själv källorna, liknande. Ja, just det. Och har du en avvikande åsikt från majoriteten så får du räkna med hårt motstånd och verkligen kunna legitimera dina synpunkter. Har du mött på någonting av det motståndet? Jag har försökt ta upp islam med vänner, bekanta, ute när jag har mött folk på olika ställen, i simhallen,
på restauranger och liknande. Och man märker att folk blir väldigt nervösa och känner att det här är jobbigt. Särskilt om de inte behärskar området riktigt. Om vi tar specifikt de kristna, hur reagerar andra kristna när du gör det? Lite grann olika beroende på vilken församling jag befinner mig i. I Svenska kyrkan så möter jag samma motstånd som jag möter ofta hos andra politiskt korrekta svenskar. Liksom. Och där är inställningen att vi är frukter av samma träd och vi är verkligen beredda att gå islam till mötes inom väldigt mycket. Vi kan till och med låna ut vår kyrka för muslimer och be, och vi ska försöka hitta liksom dialog mellan religionerna, och ibland verkar det nästan finnas en önskan att skapa någon slags gemensam världsreligion av de olika religionerna. Däremot när jag rör mig i Pingstkyrkan och andra frikyrkliga kretsar, de tar emot många människor från Iran och Afghanistan som är nyfrälsta. De får höra hur det är att leva i ett muslimskt land och hur det är för minoriteterna att leva i de länderna. Så att de har en mer realistisk inställning till islam. Ja. Mycket kritik av ideologin som det är främst då. Man får inte glömma att det ideologiska och politiska islam är betydligt större än det religiösa. Så att de har en mer realistisk syn på islam, skulle jag säga, inom frikyrkorörelsen. Ja, det är min erfarenhet från den norska kristenheten också. Att de gånger som jag har stött på folk som har en lite mer förnuftig syn på islam, det är antingen norska frikyrkliga som tillhör någon form av pingstvänner eller karismatisk rörelse, eller ibland också invandrare från antingen muslimska länder eller länder som har stora muslimska minoriteter. Till exempel en del afrikaner som kommer från länder som Uganda och Nigeria kan ha en mer realistisk syn på islam än vad norska kristna har. Då bortsett från norska. Hoppsan, nu ska vi se. Som har en mer realistisk syn än norska mainstream-kristna ofta har, om man ska använda det uttrycket. Oj, nu bråkar den här på allvar med mig. Nu ska vi se. Det blir lite gonzo det här som sagt var. Men ska vi se här. Sådär ja. Nu. Jag vet inte om det är så mycket. Är det någonting som du har lust att tillägga så här? Eller någonting mer du tycker att vi borde ta upp? Jag vet inte riktigt. Är det någonting mer du tänker på? Jag menar att det finns alltid... det man ska tillägga kanske det är att du kan vara liksom ha kontroversiella synpunkter om du håller det till dig själv och håller en låg profil. Ju högre profil du håller i kontroversiella frågor, desto större pris får du vara beredd att betala i Sverige. Så är det. Åsiktskorridoren har vidgats något de senaste åren, men den är fortfarande relativt smal jämfört med många andra länder. Så att har du kontroversiella ståndpunkter och håller en låg profil liksom, och inte visar det hela tiden, då kan du liksom komma undan. Men om du börjar diskutera till exempel abort, en av de absolut giftigaste frågorna. Har du en väldigt restriktiv syn gällande abort, då får du vara beredd att få enormt mothugg eller till och med hat. Det visar den senaste debatten med Elinor Gynmark som du kanske tagit upp i din kanal. Eller äktenskap för homosexuella eller adoption för homosexuella eller någonting, om du går emot liksom hårt den politiskt korrekta linjen. Tidsandan liksom. Då får du vara beredd att betala ett högt pris både socialt och i offentligheten. Det skulle jag vilja säga. Ser du någon väg ut eller för Sverige, eller något hopp för Sverige? En slutsats som jag har dratt, det är att sociala medier, det ger en möjlighet för medborgare att få en plattform idag som inte var möjlig förr i tiden. Det är mycket lättare att kontrollera folks åsikter och skapa liksom en åsiktskorridor när medierna hade monopol på tidningar och public service och liknande, när det bara liksom var på något sätt. Många fler människor har en plattform idag, och
jag tycker mig ändå skönja att det bryts ny mark i kontroversiella ämnen. Att de som har en avvikande liksom, synpunkt blir fler och fler i många ämnen. Sen är det en fruktansvärd ton på sociala medier som är problematisk, skulle jag vilja säga. Det är synd att kontroversiella ämnen som till exempel abort eller liknande inte kan diskuteras med en civiliserad ton mellan människor, utan att det direkt blir den här brutala hårdheten i debatten. Jag tror att i sådana frågor, oavsett om det är abort eller likakönade äktenskap eller islam eller migrationspolitik, alla sådana här saker som är lite känsliga blir fort väldigt känslomässiga. Så att människor reagerar. Dels har vi då det här stamtänkandet då, att alla människor vill gärna höra till en grupp, som du sa. Vi är liksom lite tribal, som Ben Shapiro säger. Det är ju det ena, och det andra är ju då att då tas det som en personlig attack när inte jag eller inte du håller med. Att det handlar egentligen inte om vem som har rätt, utan du är helt enkelt ond. Ja, precis. Men nu kan vi... Jag kan sjunga, om du till exempel ser på det ekonomiska planet och vara konservativ där, så är det lättare i Sverige idag. Det uppfattar jag ändå som börjar närma mig 30 år liksom. Om du gick ut när jag gick på högstadiet för 10-15 år sedan och sa att du var för att sänka skatterna radikalt liksom, och banta välfärdsstaten med jättemycket liksom, lägga ner massa social service, då ansågs du också som ond liksom, om du var vad som betecknas i västerlands tänkande som nyliberal. Det är en helt annan liksom, acceptans för det idag. I alla fall de samtalen där jag deltar i liksom. Om du är ekonomiskt liberal, lite suspekt, men du är inte nödvändigtvis ond liksom, för att du är där längre. Men om du är konservativt lagd i sociala frågor, då är det ofta en risk att du får stämpel som ond. Ja, då har du mörkerman helt enkelt. Ja, precis. Jo, det är en reflektion som jag har gjort, men nu är jag 11 år äldre än vad du är. Så jag minns ju att hela min barn och ungdom så moderater var helt enkelt onda. Alltså det var attityden på de ställen som jag eller där jag tillbringade med ungdom då. Den kommunen som jag är uppvuxen i till att börja med var faktiskt en moderat kommun, men dit vi flyttade sen, det var en väldigt typisk bruksort. Och det fanns inte på kartan att vara moderat där. Så kom du ut som skolans enda moderat, så var du i bästa fall idiot och i sämsta fall ondskan själv. Och den rollen har ju fått övertas av Sverigedemokraterna i Sverige nu. Jag säger inte så mycket om dem av det enkla skälet att jag hade kanske röstat på dem om jag hade röstat i Sverige, men jag hade gjort det med massor av reservationer. För att jag tycker ju egentligen att de är ganska röda, men Men det blir en digression. Digression som man säger på engelska. Om du inte har något mer att tillägga nu, så är du väl egentligen ganska färdiga, tror jag. Ja. Jag kan säga att det blir ett oerhört spännande riksdagsval nästa år. Både spännande och skrämmande på något sätt. För att jag och många andra svenskar kan inte se hur Sverige ska kunna regeras efter valet nästa år. Det finns några alternativ, men det blir en pers, tror jag, för det svenska samhället att ta sig igenom i många avseenden. Det blir ju svårt om de fortsätter att vägra att förhålla sig till Sverigedemokraterna. Ja. Alltså, för vi kan ju gissa på att de kommer att få minst 20%. Kanske upp mot 30%. Mitt stalltips är att de får 25% cirka. Mellan 25 och 30% är realistiskt att tro, beroende på vad som händer lite grann i samhället. Vi vet ju inte vad som händer. Det kan hända mycket terroristattacker, skandaler inom Sverigedemokraterna eller andra partier för den delen. Men det är stalltipset. Och då finns det egentligen bara 3 lösningar. Antingen att på något sätt passivt samarbeta med dem och inkludera dem i ett regeringsunderlag. Eller blocköverskridande samarbete på något slag. Ja. Eller nyval. När det inte löser någonting. Så det blir väldigt intressant att se vad som händer nästa år. Och också intressant att se om attityden bland svenskar i allmänhet och kristna i synnerhet kanske, om den kommer att förändras någonting. Så det får vi ju se. Det får vi se. Så tack så mycket för att du för att du bestämde dig för att delta. Tusen tack, det var ett privilegium. Och Gud välsigne dig. Detsamma.
Så Samma till er tittare. Ja, så då tar jag en allra sista slutet här på engelska som jag brukar. So, if you just watched this and haven't seen any subtitles yet, well, they will get here sometime tonight, European time, which would mean late afternoon, East Coast time in the States. And so that's really all we have to say right now about this. And I would like to thank everyone who is supporting this channel through prayers, through Patreon, through PayPal. That's all greatly appreciated. And there are tiers for patrons and donors, and look in the description box below. I will fix that about the same time as I fix the subtitles, so it will take some hours, because as you might have understood, I'm in Sweden right now, and I'm back in Oslo later today. And if you like this channel, please subscribe so you don't miss anything. Please share my videos on social media, on Facebook and Twitter, and any other social media that allows you to share. If you like this video, please like it. If you got something to say, if you agree, if you disagree, comment below. And of course, I would also like to encourage you to support this channel. And I will include all the necessary information in the description box below. This is A Swede Speaks, and the Swedish Poet. Have a nice day.